inte Angela Melker. The boys. Vad sa du till? Vad ska du skriva? Switch. Vad vill ni göra då? Springa mot B och hoppa över till högersidan och bara stå och chilla. Se om de pushar. Alla eller vadå? Jävla Sven. Ja, det kan vi göra. Det kan vi göra. Så visa inte för highway heller. Jag håller ju. De pushar bakom. Kaxvid. Kaxvid. Du får ju inte pusha själv nu då. Bra jobbat, Legia. Ja, riktigt. Sorry, jag har lite headset på mig. Jag hade tvungen så. Okej, vi kör bli nu då. Kan man flasha över här? Ja, det ser ja, det kan man. Han kan flasha. Han hoppar, han hoppar. Kör. Barrel. Han ser väl. En höger. Heaven. Jag vattar. Ingen. Det fylls här, det fylls här. Han deffar. Jävlar här, fan vad du kör. Fan vad han var dålig nu vattnet. Han var bakom plankan nu. Ja, bra. Är det friendly fire på den här? Va? Fråga inte ens där. Nej, jag skjuter. Vi ska testa. Nej! Kör vi barn. Jag kommer bjuda. Just testing safe. Jag var ingen friendly fire. Sköt dig i maggen. Jag kliver i ballen. Wow. Jag kom till eller? Du får slå en två gånger i skallen. Jag har inget med. Fan jobbigt, alla är tur många gånger ut i hjärtat. Nej, Conne. Det börjar bli två gånger i skallen. Conne är taggad. Ja. Fan, jag känner att bedömningen börjar lägga av. Är han kvar, Conne? Ja. Fan, han är jävla låg ass. Han hoppar på vem. Just du får en 10 om du suger ut allt i min sista. Flasha. Åh, fan. Ja, ah, nej, kört han inte ut allting. Jag tar ut som fan. Men om så har det blivit värre så är det nog en sån här hård sätt. Håll det bak. Vi kan se. Måste kirurgen komma med en jävla sax? Rör av dig då, eller? Nej. Åh, jag kommer bli så lack om det här. Jag kan bara se över det. Och jag blev så jävla trött alltså. Nej, han kommer från Z. Vad fan? Nice. Jag var check alltså. Jag blev sämst där, vet du. Värsta. Du bara skjuter dem i skäle. Ja, jag har inte gjort det. Guys, I tell you, we kill them all. Kör på P90. Ja, då kör man. Mannen, P90 är bästa. Penis 90. Flashback. 1990, kommer du ihåg mig? Ja. Jag sköt den i pannan där, Arvid. Snyggt jobbat. Sköt man i pannan. Yay, han spelar i Complexity. Jag vet. Yay. Jacob, han heter Jacob med 2C. What the fuck, på riktigt? Ja. Ja. Fan, värre än Arvid och sen. Så dåligt namn. Arvid understryck krull. Först skulle man göra Armvid istället. Connecta den, tror jag. Earwid. Det är en tal. Snoppvid. Toa. Thickweed.
Arvid och streck snabbt. Kan vara close long. Heter det. Snor. Snor. Men så vad fan? Snorfin. Logi är inget bra. Alltså. Det här är det sämsta. Alltså. Är det hög rating eller? Är det här typ global elite? Alltså det är inte så hög rating tror jag. Sommaren är sett det. Jag tar inte mobbom. Kommer du ihop mig? Tror inte jag. Och det är bara veva och ska stå där och fega för. Köp igen va? Så går det när man sitter och söl. Jag kan bli av. Jävla söl. Sölvid. Han kör två toa. Vad fan blev det jag? Han var spana toilsky på långt. Det är nice att bara lägga till grejer på vid. Båtvid. Det är en kombo. Ja, Val och P slutar på samma bokstäver. Jökvid. Master race. Ja men riken såhär. Connectar den. Fan inte säga så, vid. Video. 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 Slörek. Slörek. Slörik. Det är jag fått. Rik med slö. Toalett, toalett. Minus 89 toalett. Jag är rik med sista lång. Just nu. Ja, vänster här. Död. Kan jag. Det här är min bara unreal alltså. När du träffat den. Vem? Han dog i kon... Ja. Sista på mitt skärm. Han kan inte ha varit. Vilket tror du vinner? Complexity eller Miber? Har du B-sajtan? Nej. Eller på bombsajt. Made in Brazil. Miber kör upp snabbt. Vänta på dig. De körde igår. Gå av bursch. Det där är Reaver om du kallar på det. Nej. Ja, det är det. Du kommer säga råtta. Jag skulle ha vunnit vettet där, men så tar vi in. De ruttar mot Danus, tror jag. De leder med 8-0 och till Mibers. Jag hoppas jag skulle få några lådor, men då får jag väl inte. Nej, vänta tills senare. Jag tror de började... Jag vet inte när de började. Fan vad fransk du ser ut, Arvid. Var är baguetten? Ah shit, jag tror... Var inte ni baguetter på stillbilden då? Jag fick... Nej, det var kaos. Larsa och Robby. Han kollar bara även. Han var en bag... Han var även, han var en även. Fena. Bra! Imorgon är... Vad jag kan droppa dig. Men jag vill köra digel bara. Varför säger du när jag droppar upp? Ja men du kan ju ta upp den igen, ingen har tagit den. Ja, alltså. Jag tror du den bakom du skulle köpa. Fucking rat hör det alltså. Wow. Den bara ligger kvar och börjar lacka. Jag kommer köra sitt Conny och se vaktan. Han har hidden dump. Han käkar lite balle där alltså. Det är grapefruit. Vill du se one shot snart eller? Kolla, han kommer pusha här på långa då står jag redo. Nice. Grapefruit täckt. Du kan flasha lite grann. Oh. Jag ska flasha grön, inte åt den. Ja, my bad. Oh, jag träffar någon! Fan vad glad han var. Oh, jag träffar någon. Så det händer inte. MP5 actions. Finns MP5 man eller? Jag vet faktiskt inte. Jaha, han var där. Connecta. Åh, vad snick jag var. Right. Conne. Lägg i fan, jag fick inte sänka någon alltså. Är du där med noobs eller bara jag som ritar? Ja, nej, de är inte alls bra. Ja, det är fan svårt för mig alltså. Behövs en till? Nej, jag kör digel. Har du det? Vill du ha kvar? Nej, fan. Är du sen på förman nu eller? Jag ser inget. AWP på korta A.
klockan redan 4. Yes. Han prefire som en orung. En i toalett, minus 61. 1:04. Om en minut. Klockan är 1:04. 1:04. Han kan komma i ryggen på er bara nu. Från var? Från kom, från mid. Jag smyger ner mot B från A. Han är i toa, vart? Nej, skita med, han är av sig. Han har sett toalett då? Yes. Vi kan se. Vet. Är han mot spa? Alltså site eller är han? Ja. Vi drog. Ja, det connects. Han har backat, kan du säga det? Min jävla larmradio. Ja, på site någonstans. Akta den här med 100% pusharna. Ja, det är bra. Håll smak. Okej. Fan, jag vill ju bara döda någon med digen. Ja, det är lättare bakom. Du får ju ja. Spela upp det lite så att ta någon med digen sen. Ja, det är sant. Det känns mycket bättre nu i alla fall än nyss. Nice. De kommer köra på den här alltså, grovt. Varför jävla smuckar han egentligen alltså? Det är Conne. Var det fejk? Han är korta på B med AK. Var det Conne, sa du? Ja, jag tror han dog. Alltså, de är ju där jag kommer. Han dog. Det är fan inte trist. En var heaven på B. Backade. Var han på Conne? Var han i Conne? Alltså, så står han som en jävla... Han är trappa. Jag flashar. Borde vara låg. Han var höger. Seten, alltså. Han var A-trappa senast. Ja. Du vet, trappa var han. Ja, det är sista. Nice! AK. Du droppar det då. Det lägger. Alltså... Det här spelet är fett tråkigt där. Jag får A-kort med dem av det. Ja, vet du. Snyggt skott. Flash har kort. Slänga tre skott. Sorry. Snyggt tre tapp. Vatten. Flash har högt. Korta. Så korta med min låga. Men graffette. Kan man ner i vatten va? Kan smaka av short. Kan boosta över smoken. Mm, ja, så. Kan trulla upp. Sista vatten! Vatten nu va? Vatten nu. Vatten har... Fan, har till lov eller? Nej. Bara så där uppe bredvid. Nu ska jag spela AB. Jag fan hyperbeast! Fan vad coolt skin! Jävlar! Nej, jag skojar, jag var fucking poddskin alltså. Det är spännande att spela CS fan. Mm-hmm. Jag ska sänka henne med nu, kolla. In before jag blir nejdad.
hoppa upp. Det är min Malibur. Är ni B-korta? En rushar ner ett connector. En pushar monster. Sista är monster, han kan komma korta. Ser du vad tråkigt det är eller? Ja. Får vi döda dem? De är ju alltid mot B. Gå B då. Jag vill ju gå A. Skyllar du själv? Activating the bomb. Han kommer till Esman också, värst. Knull Johnny är inte så bra än. Nej. Men alltså, den där fucking naden som de kastar. Close, mid. Jag kommer pusha långt 100%. Ja, men den exploderade framför sig, jag såg ingen. Jag blev skjuten i huvudet. Är det ditt fel att jag dog, säger du? Fuck you, alltså. Oh, my bad. Bomben ligger långt bak. Mhm. Tror du orange skulle... Jag håller dig tills du kom. Nice. Han är lämnare. Han är bank. No. Ja, vi är bank. Ah, okej, okay. En är uppe starkt. Minus 40. Han är ute. Tror du? Han är truck. Hade han av bank? Jag tror fan han är. Ja. Bästa pusher. Han är här. Han är vid bil. Close bank. Vad fan händer det? Nej, jag tror du skulle ta... Nej, jag var inte riktigt nice. Jag tror du skulle kniva han. Ja, nej. Alltså, jag vet inte vad jag gjorde. Jag lekte alltså lite med han, så trodde jag att du skulle komma. Nej, jag lekte inte alltså, jag vet inte vad jag gjorde alltså. Nej, så jag lekte med han. Jaha. Han missade alla skott, men du spelade som pushade mot. Jag trodde du skulle ta. Nej, jag vet inte, han rörde sig exakt varje gång. Nej, skitsamma. Pratat med honom där. Ja, det är lugnt, jag har vunnit det. Jag kommer att skjuta in en nyllet igen om jag står här, så därför ska jag vara fett. Stopp! Close. Henne är connected. Var det chans? Ja. Han dog connected. Så ser det ut, dette! Han backar från... Han är graffiti. Outside log. Nej, jag håller. Jag håller smart. Nej. Jag är kort, jag går runt monster nu. Tror du han är graffiti alltså? Ja, tror jag. Så att de var graffiti. Han är close. Han zoomade. Jag vet inte vart, han är close. Aldrig att han vinner den här. Han är proffs, Järvi, du har för tvekare. Ja, det menar motstånd. Cover. Fan, jag vill också ligga ett eller två. Jag har 13 poäng. Vänta, 0. Ja. Bättre än knull, John. Push mid kanske?
Jag är nere i Storycon. Det är Echo nu. Han pushar smoke, han... Nej, jag vill. Han dog, han dog. Nej, det är Trontilla. Han är till close, en mid close. Ah, dålig. Toa. Han har varit lång. Akta lång, akta lång. Vi kan komma och be oss. Ja, vi är lite fast. Var är han? Med springbjörn. Ja, oh, nice. Ska du av eller, Erwin? Nej. Nu lär de Jekko. Jag lärde Leif Force dock, men de är här inne idag. Kanske. Tror du släpper ballon? Han är genom smak. En långa kloss också, han är genom långa. Backa med bomben, gul. Backa bomben. Han är ögon. Han kommer få med knockarna. En barrels på mig. Trön till ögon. En tunna på det. Asså va? Vad är det för mål? Asså va? Och så kommer han bakom. Två uga, två uga. Akta kort. Stäng dörren, brorsan. Okej, sista kort då. Bra. Nice. Fuck, här rått det då. Jag tänkte att det var din brorsan som var hemma. Stäng dörren, brorsan. Jävla ormar, eller? Tjena Henrik, jag är du bara, nej, där är det brorsan. Asglad. Stäng dörren på vägen ut, tack. Han är smak. Helvete, brorsan. Jag flashar fram dig. Han är smak. Faret för Anders. Fucking för Anders. En till, en till. Har vi hjälpt med? Faret är Arvid. Död. Kötta på då. Faret Anders. Jag tror det är för Anders. Jag flaskar upp med alltså. En B vatten. Ja, verkar clear. Ja, Luge. En backe. Han är tvåa. Tvåa. Ja, han ska gå fram. Sista tvåa. Ja, han ska... Lång framsight. Nej, jag trodde jag fick sista skott där. Herregud, grabbar, herregud. Va? Just det, man kan snacka. Tjo! Jag älskar att driva i games. Jag kör bikett. Jag också. Går BB eller? Jag går B, tack. Okej, okay, jag går. Jag kollar om de pushar mitt på. Kan okay, jag B-stack kanske? Nej, vi borde köra till 4 B. Okej, lägg i jam. Med. Ingen mål. Folk på lugns. Ja, en uppe sig. En uppe sig. Det är säkert B. Vad händer, gud? Håller du för något? Jag vet inte. Det är jag alltså, det är jag. Säk. Asså, den här kommer att breda mig. Tre på. Kit ligger fuck. Två truck. Till salong. Fan, var det ska man sköta mig i bakhuvudet? Gul. Ah, han hade sjukhuvudet alltså.
Du sköt mig i bakskallen så jag kan inte sikta ur sen. Ja, ah, sorry. Då är du av nu. Mm, bra. Deploying flashbang. Fire the hole. Jag går bam. Jag pushar man. Mid. Inget monster. En lång, jag skulle ha 60. Börjar knulliga honom nu på långt. De håller långt. Connector, de kommer upp på. De kommer upp. Ja, det var det fan. Korta kloss. Vänta. En långa med. Men du ringde dig i huvudet på han! Close truck. Jag fucking sköt han i pannan alltså. Knas. Eller ja, uppenbarligen så gjorde jag inte det. Stacka bil eller pusha mig. Nej, de med dem där. Nej, ingen som har råd. Alla råd. Alla är väl 300. Ja, fucking jobbigt. Bra nu. De kommer vara med på det här 100%. Ja. Därför borde vi köra upp. Vi håller bara här med. Mm. En CV. Pusha bak. Sen fram med långa drag, eller? De backar, de ja, det är B alltså. De rushar bomben B. Roger. B alltså. Han är uppe höger. Asså, vad dålig jag är. Helt sjuk. Med monster. Ja, minst två. Här. Han är framme monster. Jag håller vänster sida. Nice. Jag kan lägga. Jag går ner, kom nu. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Aj, det skulle laying down smoke. Jag vänder till. De går upp för connector. Bomben är i connector. Och en ballong. Många, många med liksom. Jag har bomben. En på avsök. Ja. Yes, sista var. Sista då. Håller bak. Bra smoke ligger jag. Han var här. Kan du säga? Han hoppar ner. B
tre vatten. Flasha över. Spela tillsammans på. Du vill att han stänger dörren. Han fortsätter se över. Sakta. Minus 44. Jag vill inte lägga det för att vara syskvar. Automatisk förlust. Ja, det här är torskgrund då. Utståndarna menade jag, haha. Men ärligt, det där var fucking... Vem gör så där? Han bara hoppar i fucking plain sight. Lägger jag, kan man hoppa ner för typ räcke eller nåt? Ja, han är väl trött på att spela, säkert. Och jag blir fucking... spräng HS-ad med CZ-an. Han går mid med den här runden. B. Två mid. Backa dem eller? Ja, två mid. Verkar som de backar från B i alla fall. En tar det. Fortsätt. Bara en. Backa B. Nej, en till på tåret. Bomben ligger, en mitt. GG grabbar. Det här game var inte så roligt alltså. Skittråkigt. Har ni kollat T-spawn eller? Negativ. Nej. Inget T-spawn. Ha! Bra eller? Han är offside, han är offside. Klantet då. Jävlar, jag bara... Ja, oh, nej, det där var fan inte så kul. Ska vi köra skribbel? Fett tråkigt. Det är dis. Skribbel, eller? Ja,